hamnar i en Dansson. Jag ska visa hur man övrigar i nästa sjö. Följ med. Ska du hålla i han eller? Ja, jag håller i han. Jamen. Men ta honom då. Nej, men det blir inte ingen. Jag vill hålla i han. Okej. God helst. Det är värt det. Jag fattar med dem.